Hej, ska vara till en video idag. Ska köra en Obby här igen. Så ja, det är ganska easy. Care. Jag spelar väldigt bra. Man bara springer framåt. Så det är ganska easy. Jag kan hoppa och bara skippa lite grann. För att man inte går runt. Jag kan bara skippa. Bam. Sen kommer det här pelaren. Jag behöver tänka. Det här är en lättare slämmen bara att gå igenom. Ja, det är ganska easy level här. Och här måste man... Det här var den lättaste hittills. Och här ska inte gå de här från... Fall med Leon och... här ska man bara gå runt här. I typ en halv cirkel. Väldigt svårt, nej. Alltså easy level. Okej, lite sån här hopp, måste bara hoppa ner väldigt enkelt. Och nu har vi conveyorbeltet här, bara hoppa. Okej, just nu, ja då kommer jag 20, jag kan egentligen gå till mitten där, men då har jag. Jag tror det är 20 stages per difficulty, så att det är bra. Jopp. Och bam. Och här, smuggar runt här igen. Sen så är vi nästan på easy först och bara simpel. Och högst upp är det liksom painful. Oj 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 oj. Vilket är väldigt enkelt. Så man kan bara göra sådär. Bara si... Ja. Här går jag mitten igen. Bara. Och sen... Sådär. Här måste man gå igenom. Nej, kunde man just inte. Med vad kan det göra. Okej, så vi är med av alla pelarna. Och där kan man hoppa och hoppa där. Och sen när man klubbar leveln och här kan man bara hoppa över där. Jag måste komma ihåg att ta stage checkpoint där. Här vill man bara gå, så att väldigt bra. Är det här något skip man kan ta? Jajamän. Det där är alltså en bra skip. Jag ska hoppa ut på den där, jag ska gå nyss. Så har du på hard, nej, så har du kanske bara typ normal. Så det, oj, här måste jag gå sidan. Sådär, ja, och sen måste man, okej, nu vet jag, okej, ja, man skulle bara gå där. Och här kommer en sån här level, jag måste bara vänta och snurra runt. Okej, det var intermediate. Så det är ganska enkelt, det var fem gånger, så det är ganska enkelt. Och jag måste också bara gå. Och här, då ska man klättra upp här först, och sen bara, ja, bra. Där har jag också hans easy. Här var så bara spring också. Och bam. Och här, sen bara de här grejerna. Här kan man hoppa runt. Oh, nej. Oh, det där är lite misstag då. Jag kan inte gå över kanten. Hur mycket sätt jag inte ut någon gång jag stöbbat. Jag har råkat det. Okej, okay, här måste vi gå den här hållet annars så är det stålet. Ja, här måste man bara klättra upp. Oh, vänta väggen av. Oh, sen ska man bara hoppa här. Och
Så nu kommer till mig och väldigt enkelt man som springer. Och jag hinner med den här. Bam, bam, bam och bam. Okej, det var acceptabelt. Gratis alla för den. Men får väl tänka. Nu är det på eller vilken är det här? På moderate. Och det känns ganska enkelt också. Här ska man bara gå runt. Ska bara göra sådana här hopp egentligen. Här ska man bara gå över kanten. Och klättra upp här. Ganska så easy. Det är också väldigt enkelt. Oh, jag kom perfect timing. Kan man inte hoppa just där? Skippa lite grann. Jo, det här var jag var nio. Eller walk around. Walk around. Oh, kabam, kabam. Sådär, sådär. Amazing, you made it to Frosty. Frosty day. Det blir lite svårt, men det är inte alls svårt. Nu kommer killbreaks över första gången. Jag tror att han kan döda mig. Men det går nog inte så. Och med. Och här ska vi dit. Och bam, och bam. Och nu kommer första nyheterna. Nej, det blir lite snus. Och nu blir det första faktiskt. Väldigt, väldigt enkelt. Oh, kom igen. Kom igen. Kom igen. Oh. Oh. Det var typ enklare som... typ... egentligen. Det är också enkelt. Och det där. Bara hoppa, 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 hoppa. Nu ska man typ dö. Okej, väldigt easy clap. Och nu är jag snart på level 100, boy. Så, yes. Så det får jag vara för den här videon, så hejdå.